Novas team har följt lilla Ira från Ukraina genom en livräddande behandling i Sverige och tillbaka till ett nytt liv. Det är rätt fruktansvärt att man tänker på att man kunde rädda synen helt och hållet på Ira för en 40-50 kronor. Ira, kampen för ett ansikte. I Nova, måndag 20.00. Hej och välkomna till tvåan. Ja, ikväll så visar alltså Nova berättelsen om Ira. Läkarna hemma i Ukraina hade gett upp hoppet och hon gömdes undan i en källare för att dö. Men nu, 7 år senare, har hon fått ett nytt ansikte och ett nytt liv. Se den fantastiska berättelsen i Nova ikväll. Snart aktuellt, först regionala nyheter.